Ska jag klappa bara? Hej, jag heter Andreas. Jag heter Sergio. Mitt namn är Hoda. Jag heter Mo. Jag heter Oscar. Hej, jag heter... Oma. Ja, jag tänkte det, okej. Okay. Hej, jag heter Johannes. Alltså, man ska våga vara sig själv. Dansa och ha kul, sjung om du vill. Du behöver inte vara bäst på det. Gör det bara. Jag älskar när folk försöker, även om de inte kan. Hon är kommunikativ, att hon är förståelig och kan förstå en. De bästa. Alla mina red flags. Mindre tjejer som är gillar muskler. Bad boys. Bad boys brukar dra sig mig faktiskt. De är mycket problem. Oj, bra fråga. De tjejerna som kanske inte har empati till exempel. De som dras till mig är de som gillar att det händer mycket saker. Killar som går igång lite på så här, min energi när de träffar mig. Så han får gärna vara söt. Söt och man. Gillar söta grejer. En red flag för mig är... Nej, jag kommer inte kunna säga den. Cut. Att man inte är så asnäll överlag. Vad finns det mer för red flags? Marocko, Danmark, Tunisien? Jaha, du menar sådana flaggor? Otålighet kanske. Det ska gå fort. Jag är lite långsam. Men jag måste ha kaffe på morgonen. Det kanske är annoying. Trotsiga människor. Är det din mest annoying? Nej, det är andra, men det är min. Nej, jag vet inte. I'm perfect. Nej, min. Jag har ingen annoying vana. Nej. Jag brukar harkla mig ganska mycket när jag borstar tänderna. Jag glömmer mina snusprillor och strumpor på onödiga ställen. Annoying vana med mig själv. Måste jag tänka. Det är nog att jag övertänker en hel del. Jag är lite av en tidsoptimist, tyvärr. Och lite sen. Det kan låta mycket. Jag pillar ju trådar och ludd. Det är någonting som min nya partner kommer att få uppleva. Överallt ligger det pluppar och trådar. Oj, den här är den värsta. Jag är en sån här som blir hangry. Den är inte jättecharmig faktiskt. Jag är inte jätteanpassningsbar när det kommer till vissa saker. Jag tror att de kommer älska att jag är en sån otrolig tönt. Jag vill att varje dag ska vara en guldklint i kanten. Och jag vaknar positiv varje dag och kämpar för att få ett bra liv. Jag ser väldigt ball ut, men jag är extremt omtänksam. Min blivande partner kommer att älska min bubblighet. Alltid glad. Sällan arg. Väldigt sällan arg. Men då går det över fort.